Hej och välkomna till dag 126 i A2-nivån. Idag är jag nere i Köping och hälsar på min familj. Därför sitter jag ute. Hemma hos mig i Duved kan man inte vara ute för att det är jättekallt. Men här kan jag vara ute och det är helt fantastiskt. Jag har fått flera frågor där ni frågar vad är skillnaden mellan jag gjorde och jag har gjort. Alltså skillnaden mellan preteritum och perfekt. I dagens lektion ska jag ta upp många verb och sen ska jag förklara skillnaden mellan preteritum och perfekt. Det första verbet som jag ska ta upp börjar på hoppa. Hoppa. Det är när man gör så här. Nu hoppar jag. Det är att hoppa. Det heter hoppa i grundform. Jag hoppar i presens. Jag hoppade i preteritum. Jag har hoppat i perfekt. Jag hade hoppat i plusskvamperfekt. Jag ska hoppa i futurum. Och jag skulle hoppa i konditionalis. Sen har ni ett till verb som heter hålla. Om man håller någonting, då kan man hålla någonting i handen. Jag håller en liten fågelunge i handen. Man kan säga att man håller sina löften. Om man har lovat någonting så kan man hålla sitt löfte. Jag kan hålla om dig. Då kramar jag dig. Det heter hålla i infinitiv. Jag håller i presens. I preteritum så heter det jag höll. Jag höll. Jag har hållit i perfekt. Jag hade hållit i plusskvamperfekt. Jag ska hålla i futurum. Jag skulle hålla i konditionalis. Hämta. Hämta. Jag hämtar posten. Jag hämtar mitt barn på dagis. Kan du hämta mjölken åt mig? Den står i kylskåpet. Det heter hämta i grundform. Jag hämtar i presens. Jag hämtade i preteritum. Jag har hämtat i perfekt. Jag hade hämtat i plusskvamperfekt. Jag ska hämta i futurum. Jag skulle hämta i konditionalis. Jag tror jag nöjer mig med de verben. Det är alltså hoppa, hålla och hämta. Och vad är då skillnaden på perfekt och preteritum? Preteritum eller perfekt. Preteritum är dåtid, förfluten tid. Här följer några exempel på när preteritum används. Preteritum används vid tidsuttryck som i lördags, förra veckan, igår, förra året. Jag gick på bio i lördags. Jag åt på restaurang förra veckan. Jag bodde i Spanien för 10 år sedan. Jag var i Malmö förra lördagen. Han jobbade förra året. Vi åkte tåg igår. 2.
något som brukade hända i förfluten tid. Förr i tiden gick inte barnen i skolan. Barnen hade inte alltid mat. Mamma lagade alltid god mat. Frågor med när har preteritum när man frågar om förfluten tid. När började du jobba på IKEA? Jag började jobba på IKEA för 3 år sedan. När började andra världskriget? Det började 1939. Ibland används preteritum istället för presens, ofta vid känslor och i utrop. Det här var vackra hus. Maten var god. Vad gott det var. Det var snällt av dig att hjälpa mig. Den här kjolen var väl snygg. Perfekt. För att bilda perfekt används hjälpverbet har plus supinum. Jag har dansat. Här följer några exempel när perfekt används. 1. Du bildar perfekt för att du vill kommunicera att något är klart och fullbordat. Jag har skrivit till mamma. Jag har gjort läxan. Han har ätit upp maten. 2. När något fortsätter i nutid. Olga har bott i Sverige i 1 år. Hon bor fortfarande här. Jag har jobbat som lärare i 2 år. Jag jobbar fortfarande som lärare. När handlingen är slut, men det finns ord för nutid som idag, i 2 timmar, den här veckan. Johanna har lärt sig många nya franska ord den här veckan. Jag har druckit 3 glas vatten idag. Man använder perfekt vid dåtid med obestämda tidsord som några gånger, ibland, alltid, aldrig. Jag har aldrig varit på Gotland. Har du åkt motorcykel någon gång? Perfekt används även för att uttrycka att något har inträffat nyligen. Jag har just flyttat till Stockholm. Jag har precis skrivit klart uppsatsen. Han har precis ätit klart. Det finns undertexter på 100 språk och manus till hela den här filmen ligger i första kommentaren på YouTube. Jag har en hemsida som heter marierödemark.se. Där kan man hämta mina lektioner i pdf. Jag ska lägga ut flera. Just nu finns det bara några få. Men klicka på den här länken här nere så kan ni hämta hela A1-nivån i språk. Det var allt för idag. Jag hoppas att vi ses nästa söndag. Hej då!